Välkommen till en lektion om evolutionen och det naturliga urvalet. I den här lektionen så är det några saker du ska få ut av den. Du ska lära dig vad evolutionen innebär, hur evolutionen går till och hur olika organismer utvecklas genom evolutionen. Vi börjar med vad evolutionen faktiskt är. Och i grunden kan man säga att evolutionen är arv med förändring. Alltså att olika organismer ger sina egenskaper i arv till sin avkomma. Men att i och med det här så finns det också förändringar. De är inte oföränderliga. Och det här, när vi tittar på evolutionen och hur den fungerar, så förklarar det också hur det ser ut med levande organismer. Varför vi har den otroliga artrikedomen, den otroliga variationen bland de levande organismerna. Och i och med detta så förklarar vi också livets historia. Hur livet har utvecklats på jorden under ungefär 4 miljarder år till det vi har idag. Grunden till evolutionen är Darwins stora idé. Och vad han insåg under sin resa jorden runt, det var att arterna är släkt med varandra. Att arter som bor nära varandra är också lika varandra. Att det verkar som om vissa arter är utvecklingar av andra arter. Och han insåg också när han tittade på finkarna på Galapagosöarna, som ligger i Stilla havet utanför Sydamerikas kust, att de finkarna som levde där, de var allihopa ganska lika varandra, även om de var specialiserade på olika sorters föda och så vidare. Men de liknade finkarna på Sydamerikas kust mer än de liknade finkarna någon annanstans i världen. Alltså att arter hade utvecklats ur tidigare arter. Och det här ledde till hans stora idé, det naturliga urvalet. Att genom det naturliga urvalet så fick vi arter som utvecklades och kunde ge upphov till nya arter. En av de stora sakerna som ligger bakom det här, det är att vår arvsmassa kan ändras. Vi kan få mutationer. En mutation är en slumpvis förändring i genomet i vårt DNA. Och det här kan orsakas av olika saker. Ofta är det strålning eller kemiska ämnen som påverkar DNA och reagerar med dem. Och det här leder till en slumpvis förändring. Ofta repareras de här förändringarna. Men alla levande organismer har ett system för att reparera skador på DNA och återställa saker. Det här är olika bra på olika organismer. En långlivad organism som en människa har ett bra system, medan kortlivade organismer som gnagare eller bakterier har ett extremt begränsat system. Det är helt enkelt så att de hinner leva, fortplantas och dö innan de har någon nytta av det här oftast. Vi som tar 20-40 år innan vi fortplantar oss, vi måste ha ett system som är bra på att skydda oss mot skador i DNA. De här förändringarna, de allra flesta av de här förändringarna, de är tysta. Med andra ord, de ger inget utslag i egenskaperna. DNA i sig kodar egentligen för vilka proteiner som ska tillverkas och när de ska tillverkas. Och ofta är det så att de här förändringarna i DNA ger inget spår i proteinerna, vare sig vilka som tillverkas eller hur de ser ut. Och då är det så kallade tysta mutationer. Många av de andra är skadliga. De leder till en nackdel för organismen. Ett litet fåtal av de här mutationerna är en fördel. Och det är de och de som är skadliga som evolutionen arbetar med. Sen har vi en annan stor effekt, är den genetiska driften. Det här är helt enkelt slumpen som skapar skillnader.
Och det är ju så här att ibland så är det så att det finns många olika gener i en population, till exempel hårfärg bland människor eller kroppslängd inom det normala intervallet. Det gör ingen större skillnad. Det är ingen för- eller nackdel att vara blond eller brunhårig. Men ibland så kan det vara så att vissa individer som bär på ett visst anlag har, kan vi säga, tur och får lite mer avkomma. Och det här leder till att en population till slut ändrar sig jämfört med hur den såg ut. Att kanske blont hår blir vanligare någonstans, medan brunt hår blir vanligare någon annanstans. Det finns alltså ingen egentlig orsak, det ger ingen för- eller nackdel. Är det en för- eller nackdel, då talar vi inte om genetisk drift, då talar vi om någonting annat. Och det här är ofta frekvensen av olika alleler, alltså egenskaper, generna för olika egenskaper. Till exempel, som jag sa, hårfärg, pälsfärg på ett djur och så vidare. Vi kan inte egentligen se någon fördel eller nackdel med många av sakerna. Men med hjälp av genetisk drift så kan det hända så att en population av vargar blir färgade på ett visst sätt, medan en annan blir färgad på ett annat sätt. Helt enkelt slumpen. Och det här kan gå så långt att i en population så kan en viss egenskap försvinna eller bli så totalt dominerande att i princip alla medlemmar i den här populationen har en viss egenskap. Och det här är så att det sker ju alltid förändringar, mutationer och så vidare. Och den här genetiska driften, den har jättestor effekt ibland när vi har en liten population. För där kan ett fåtal individers slumpvisa utfall ger stort utslag. Men jämför man över det hela stora med alla de andra sätten som evolution kan gå till, det är faktiskt så att genetisk drift, det är en av de viktigaste faktorerna när vi har en stor population. Trots att den då inte har lika stort utslag, det ger en mycket stor effekt. Och den här genetiska driften, den kan faktiskt gå så långt att vi får artbildning. Om vi helt enkelt isolerar två grupper av samma art och de fortsätter att fortplanta sig inom grupperna, så kommer ju alla de här slumpvisa förändringarna att ackumuleras och bli fler och fler. Och eftersom de inte har någon kontakt och det inte finns någon egentlig för- och nackdel, så kommer vi till slut att få två arter. Det här såg Darwin bland finkarna på Galapagosöarna. Men man kan också se det på många andra ställen. Till exempel har man sett det bland kiwifåglarna på Nya Zeeland. Kiwifåglarna är ju en av de fågelarterna som inte kan flyga. Så att när en population delas genom att det blir en glaciär eller något sånt, då har de möjlighet att genom genetisk drift långsamt förändra sig tills de till slut är inte en art utan två. Och det här har skett flera gånger för kiwifågeln. Idag finns det minst 4 arter av kiwifåglar, kanske fler. En andra effekter som är viktiga när det gäller evolutionen, det är hur förflyttningar av populationer och gener kan ge upphov till det. Och en stor del av de här, det är den så kallade grundareffekten. När en liten grupp ur en population kommer till ett nytt område och börjar fortplanta sig inom gruppen, då sker det någonting. För då är det så här att de här lilla delgruppen som byggde den nya kolonin, de är ju inte nödvändigtvis representativa för hela den stora befolkningen de kommer. Och definitivt är det så att de har inte den bredden i gener. Det här kan man se i människan. Människan utvecklades ju i Afrika. Och en liten andel av den afrikanska människorna migrerade för
mellan ungefär 100 000 år sedan, man brukar säga mellan 50 och 120 000 år sedan, så migrerade de ut ur Afrika, men det här var bara en liten andel. Och därför finns det mer genetisk variation bland människorna i Afrika som är ursprungsbefolkning där än bland vi andra människor på jorden. För att vi är ättlingar till den lilla gruppen som gick ut i Afrika. En annan effekt som är ganska liknande, det är så kallade flaskhalseffekten. Och den här inträffar när bara ett fåtal av en art överlever en katastrof. Det här kan man se till exempel på geparderna. Geparderna har nästan blivit utrotade ett antal gånger. Och det här leder till att de här lilla gruppen som finns kvar har inte den bredden av anlag, bredden av gener, variationen som de hade innan det här. Så den är liknande grundareffekten, men skillnaden är att i ena fallet flyttar en grupp individer till ett nytt ställe och den andra situationen då är det bara en liten grupp som överlever. Det naturliga urvalet som jag nämnde tidigare. Hur fungerar det nu när vi har tittat lite på metoder? Ja, det är ju så att alla arter kan fortsätta fortplanta sig och bli fler och fler och fler. Och till slut så kommer det inte att finnas resurser för alla att klara sig. Det här kan vara boplatser, det kan vara mat eller vad det nu må vara. Någon resurs kommer att till slut ta stopp på. Och det här är ju så att alla har inte samma förutsättningar. Vissa är bättre på att klara av de förhållanden som gäller. Och de här förutsättningarna som är olika, då kommer åtminstone delvis att vara genetiska. En del behöver ju inte vara genetiska, men en del av dem kommer att vara ärftliga. Och eftersom vissa överlever och fortplantar sig, grunden med evolutionen det är ju att fortplanta sig, sprida sina gener vidare. Om bara vissa kan överleva och det finns en brist på resurser, ja, det är ju de bäst anpassade, de som kommer att sprida sina gener vidare till nästa generation. I alla fall är det de som kommer att sprida mer av sina gener till nästa generation. Och det här leder till ett naturligt urval. De bäst anpassade fortplantar sig bättre. Sen när vi talar om evolutionen, då sker ofta något som vi brukar kalla för samevolution. Att de utvecklas tillsammans. Ett rovdjur och dess byte är ett typiskt exempel. Mutualism och parasitism, där arter är beroende av varandra på olika sätt. Där kommer båda kontrahenterna att utvecklas. Och de kommer givetvis att vara beroende av varandra och hur de har utvecklats. Kommer att anpassa sig till varandra som en del av sin miljö. Och det här kan vi se många exempel på. Parasiter som har utvecklat sig för att leva hos ett visst värddjur. Värddjuret i sin tur utvecklas ju förstås för att slippa parasiterna. Och det här är en evig kapprustning mellan parasiterna å ena sidan och värddjuren andra. Geparderna som jag redan nämnt tidigare. Och Thomson-gazellen som är deras huvudsakliga mat. Båda är extremt snabba och det har de blivit genom att de snabbaste geparderna var de som kunde få mest mat och därför fortplanta sig mer. Medan de snabbaste Thomson-gazellerna, det var de som var bäst på att komma undan när de blev jagade av en gepard. Och på det sättet så klarade sig för varje generation de snabbaste geparderna och de snabbaste Thomson-gazellerna. Och idag har vi då två arter som är extremt bra på att springa snabbt på korta distanser. Andra exempel är blommor och insekter. Blommor är ju utvecklade för att insekterna ska lockas dit. Lockas dit för att kunna transportera pollen från en blomma till en annan. Och på det sättet se till att blommor och växter blir befruktade. Och blommorna har ju utvecklats på många, många sätt
för att locka till sig rätt insekt. Det finns till och med blommor som ser ut som honor av en viss insekt. På det sättet kommer hanarna dit, försöker para sig, samlar på sig en massa pollen, flyger sedan vidare till nästa blomma och försöker para sig där också och har då spritt pollen vidare. Eller ännu mer extremt, då finns blommor där det är över 7 cm smal gång för att komma åt nektarn. Och då finns det insekter som har utvecklat en lång, lång, smal sugsnabel för att kunna dra nytta av den här nektarn. Och det här leder till att den här nektarn blir upplockad bara av den insekten som flyger bara med den sortens blommor. Och på det sättet så kan blomman vara säker på att insekten sprider pollen bara till artfrätten. Och insekten å sin sida, den är ju ensam om en föderkälla och drar därför på sin sida en fördel. Ett bra exempel på hur evolution har gått till är valarna. Det kan vara svårt att tro ibland när man ser dem, men de har landlevande förfäder. För drygt 50 miljoner år sedan, då var valarna landlevande djur som liknade en hund ungefär. 4 ben, svans, huvud. De levde där, de jagade troligtvis fisk och åt andra djur och andra i strandkanten. Och genom att de levde där så började de till slut återvända till havet. Och det gjorde de genom att de som var bäst anpassade för att kunna jaga fisk, simma bättre eller undvika rovdjur, men de hade ju en fördel. Och då fick de till slut gradvis en mer fisklik kropp, till exempel fenor istället för fötter och så vidare. Och det här, tittar du på en val så ser du framfenorna. I dem så finns det skelett som alla benbitarna i din hand finns egentligen i framfenan på en val. Stjärtfenan som valen har, den har utvecklats ur svansen från dess ursprung. Och det finns faktiskt kvar rester av höftkammen och lårbenen inne i kroppen på valen. Och i och med att de lever på samma nisch som stora rovfiskar som hajar till exempel, då kommer de att se ut ganska liknande. Samma spolformade kropp, samma vassa tänder, likformiga stora tänder i hela munnen, anpassade till att hugga tag i och hålla fast fisk. Någonting annat som man ofta pratar om är den så kallade mikroevolutionen. Och egentligen är mikroevolution bara vanlig evolution, fast den sker snabbare eftersom det är en organism med korta generationstider. Till exempel en bakterie där det kan röra sig av kanske 10 minuter, 20 minuter för varje generation. Och det här leder till att vi har evolution som vi faktiskt kan observera, i och med att vi lever länge nog att kunna se alla de här generationerna och se förändringarna. Så det är den stora grejen. Tittar vi på exempel, så tittar vi till exempel antibiotikaresistens. Bakterier har under de här 50-60 åren vi har använt antibiotika i stor skala, så har de utvecklat resistens. Fler och fler bakterier har utvecklat en motståndskraft mot antibiotika. Det har inte skett över en natt. Det har inte skett från en generation till en annan. Men gradvis så har de blivit mer och mer motståndskraftiga mot antibiotika. Det här är ett klockrent exempel på evolution. Fåglars vingar och ibland storlekar. Fåglar som lever i miljöer där de måste kunna röra sig snabbare, de får ofta kortare, bredare vingar. Och vissa fågelarter som kom till Nordamerika först i samband med att vita människor kom dit, de har ut spritt sig över hela kontinenten, och där kan man se storleken. Större fåglar i norr, mindre i söder. Och det är helt enkelt så att en större fågel klarar kylan bättre. Ett annat exempel är myggor som tål DDT. DDT är ett insektsgift som uppfanns på 1930-talet
oerhört effektivt mot alla, nästan alla insekter när det kom. Men ganska snart faktiskt så började myggorna utveckla motståndskraft. De utvecklade förmågan att tåla DDT. Troligtvis var det så att några tålde det lite bättre. Och de klarade sig ju lite bättre när det sprutades med DDT. Och så vidare. Och till slut idag så finns det myggor som DDT inte biter på. Ett annat exempel är HIV, viruset bakom AIDS. Det har ju utvecklats nu så att bromsmedicinerna som vi använder för att behandla HIV, ja, de fungerar inte alltid, för en del stammar av HIV-viruset är motståndskraftiga mot de här bromsmedicinerna. Så det här är mikroevolution, evolution vi kan titta på. Ska man sammanfatta det här ordentligt så kan man säga så här, att arter utvecklas gradvis. Och då är fler med många olika mekanismer, genetisk drift, mutation, naturligt urval, flaskhalseffekt och några till. Och det som driver evolutionen framåt, det är en konkurrens om resurser. De som är bäst på att utnyttja resurserna har bäst förmåga att sprida sina anlag till nästa generation. Och det här har fortsatt generation för generation sedan livet först började på jorden. Och det här har lett till att alla egenskaper hos alla levande varelser påverkas. Ingen enda egenskap hos oss kan förklaras vettigt.